Primera de Samuel, capítulo 30. Första Samuelsboken kapitel 30. Dice el capítulo 30, verso 16. Så här står det i kapitel 30 och vers 16. Yo voy a leer 2 versos y la pastora Ane 2. Lo llevé pues, y aquí que estaban desparramados sobre toda aquella tierra, comiendo y bebiendo y haciendo fiesta, por todo aquel gran botín que habían tomado de la tierra de los filisteos y de la tierra de Judá. Verso 17, y los hirió David desde aquella mañana hasta la tarde del día siguiente. ¿Qué le parece esa guerra? Y no escapó de ellos ninguno, sino 400 jóvenes que montaron sobre los camellos y huyeron. Så förde han honom ner dit, och de låg kringspridda överallt på marken och åt och drack och roade sig med allt det stora byte de hade tagit ur Filisternas land och ur Judaland. Y libró David, aleluya, y libró David, diga su nombre ahí en vez de David, y libró, grítelo más fuerte, y libró todo lo que los amalecitas habían tomado. Verso 19. Y no les faltó, léalo fuerte conmigo el 19. Y no cosa alguna, chica ni grande, así de hijos como de hijas, del robo y de todas las cosas que le habían tomado, todo. Diga su nombre. Todo. Diga su nombre, todo. Och David räddade allt vad amalekiterna hade tagit. Ingenting saknades, varken liten eller stor, inte någon son, dotter, inte heller något av bytet eller något annat av det som de hade tagit med sig. Allt förde David tillbaka. Verso 20, léalo. Tomó también David todas las ovejas y el ganado mayor, y trayéndolo todo delante decían: este es el botín de David. Ahora va a decir su nombre: este es el botín. Grítelo más fuerte, dígalo con fe. Y la tercera vez: David tog också alla får och nötboskap, och dessa drev man framför den övriga boskapen och ropade: detta är Davids byte. Gloria a Dios. Dígale que está a su lado: Dios tiene una palabra para ti hoy. Säg till din granne att Gud har ett ord för dig idag. Gloria a Jesús. Tomen asiento. Varsågoda och sitt ner. Dios me dio una palabra para hoy. Gud gav mig ett ord för den här dagen. Yo la ministré a algunos líderes antes de viajar a México. Och jag betjänade det för några ledare innan jag reste till Mexiko. Pero le quiero dar otro sentido. Men jag vill visa en annan sida av det. Porque esta palabra contiene un aspecto profético que quiero que veas. För det här ordet omfattar en profetisk aspekt som jag vill att du ska Y se. Dios me dio una palabra para alguien aquí hoy. Och Gud gav mig ett ord för någon här idag. Y la palabra que Dios me dio Och ordet som Gud gav till mig, es tan poderosa. det är så mäktigt. Porque la palabra que Dios me entregó para el pueblo, Ordet som Gud gav mig till el folket, Espíritu Santo me susurró al oído den helige ande viskade in i mitt y öra. me dijo: dile a mi pueblo, Och han sa: säg till mitt folk, dile a mi pueblo säg till mitt folk que el robo att det stulna, se los voy a volver en un botín. säg att det stulna, det kommer jag ge tillbaka till byte. Dios me dio una palabra para alguien aquí hoy. Gud gav mig ett ord för någon idag. Que el robo del enemigo, Att det som fienden har que stulit, todo lo que te robó, allt som fienden har stulit Dios ifrån lo dig, permitió. det har Gud tillåtit. Porque no solamente vas a recuperar lo que te robó, För du ska inte bara återta det som du har blivit bestulen sino på. que en esa recuperación I det återtagandet hay un botín de cosas
cosas mucho más grandes. så finns det också ett byte med mycket större saker. Para alguien es la palabra hoy För någon är det ordet idag. el robo. Det som har blivit Se va a stulet volver en tu botín. kommer att bli ditt byte. Aplauda al Rey de Gloria. Ge härlighetens konung applåder. Hemos leído un pasaje de Primera de Samuel, capítulo 30. Vi har läst ett stycke i första Samuelsboken kapitel 30. Para todos los que no conocen este pasaje, För alla er som inte känner till det här quiero stycket solamente que vea el contexto y el marco histórico del momento. så vill jag bara att ni ska se och förstå den historiska bilden. David está viviendo uno de los momentos más críticos de su vida. David, han går igenom den största kritiska stunden i sitt liv. Crítico porque él cargaba una promesa y una palabra de Dios. Kritiskt eftersom han bar på ett ord, ett löfte från Gud. Y cuando tú cargas una palabra y una promesa de parte de Dios, Och när du har ett ord, ett löfte från Gud, a veces uno piensa que esa promesa y esa palabra se va a hacer realidad al otro día. så tror man att det ordet kommer att uppfyllas dagen därpå. Pero el día que David fue ungido, Men den dagen som David blev smord, el día que él fue ungido por el profeta Samuel den dagen som han blev smord av profeten para Samuel, ser el próximo rey de Israel, för att vara nästa Israels kung, a David no se le abrieron las puertas. så öppnade inte dörrarna för David, Las puertas se le cerraron. utan dörrarna stängdes Y istället. David está en un momento crítico de su vida. Och David, han befinner sig i en kritisk stund i sitt Porque liv. carga un rema, una palabra, una promesa de Dios. För han bär på ett rema, ett löfte, ett ord från Pero Gud. está viviendo todo lo contrario a lo que Dios le ha prometido. Men han lever motsatsen i allt det som Gud har lovat La och sagt. promesa es que él va a ser rey. Löftet är att han ska bli kung. Pero él no está viviendo como rey. Men han lever inte som en kung. Él anda como un fugitivo, escondiéndose de cuevas en cuevas. Istället så gömmer han sig i olika hålor. Porque el rey de Israel, Saúl, lo anda persiguiendo para matarlo. För Israels kung Saul, han förföljer honom. David no está viviendo un tiempo de gloria. David, han genomlever inte en tid av David härlighet. está viviendo y pasando por una época de gran adversidad. Utan han går igenom en stund av mycket stor svårighet. Porque usted va a descubrir que muchas veces, För du kommer upptäcka att många gånger cuando Dios te da una palabra a ti, när Gud ger dig ett ord, cuando Dios te habla a ti, när Gud talar till dig, no siempre la palabra se hace realidad al otro día, så fullbordas inte ordet dagen o a la därefter, próxima semana, eller veckan o el därpå, próximo mes, eller nästa månad, o en ese año. eller ens det året. Muchas veces la palabra toma Många tiempo. gånger så tar ordet Y tid. cuando la palabra toma tiempo, Och när ordet tar tid uno cae en un conflicto interior demasiado fuerte. så går man igenom en inre konflikt. Uno comienza a dudar de todo. Man börjar tvivla på Uno allting. duda de Dios. Man börjar tvivla på Gud. Uno duda de la Man palabra. börjar tvivla på ordet. Uno duda de uno mismo. Man tvivlar på sig själv. ¿Qué hice mal? Vad är det jag har gjort för ¿Qué habré fel? hecho mal? Vad är det jag har gjort för David fel? recibió una palabra que iba a ser rey. David fick ordet att han skulle bli kung. Y fue perseguido durante 17 años por Saúl. Och han blev förföljd under 17 år av Saul. No tenía una casa fija. Han hade inte ett stadigt hem. A veces tenía que vivir en los montes. Ibland så bodde han uppe i A veces en bergen. los valles. Ibland i A dalarna. veces en las cuevas. Ibland i hålorna, Perseguido. bergshålor. Han var förföljd. Huyendo. Han flydde. Escondiéndose. Han gömde sig. Cuando tú lees de José en la Biblia, När du läser om Josef i un Bibeln. joven a quien Dios le dio una palabra de que un día iba a ser un gobernador en la tierra. En man som fick ett ord om att han skulle bli en regeringsman. La palabra no se hizo realidad al otro día. Ordet fullbordades inte dagen Tomó efter. 13 años Det tog 13 år que ese rema se hiciera realidad. att det rema-ordet skulle uppfyllas. Pero yo estoy aquí para decirle hoy Men jag vill säga till dig que idag cuando Dios te ha dado una att palabra, när Gud har gett dig ett ord. oh, yo no sé si usted me está escuchando. Jag vet inte om du hör Yo estoy mig. aquí para decirle hoy Jag vill säga till dig que cuando idag Dios te ha dado una att palabra, när Gud har gett dig ett ord, y aunque esa palabra no la hayas visto hecha realidad, och även om du inte har sett det ordet bli till si verklighet, tú perseveras, om du består, si tú permaneces, om du är kvar, si tú eres fiel, om du är trogen, si tú eres leal a Dios, om du är lojal till aunque no has Gud, visto realidad y cumplirse esa palabra, även om du ännu inte har sett det ordet por uppfyllas, tu på perseverancia, grund av att du består, usted no va a vivir de profecías, så ska du inte bara leva i en usted no va a vivir de profetia. promesas, Du ska inte bara leva i löften. porque en cualquier momento För i vilken stund som tu helst profecía será realidad så kommer profetian y att tu uppfyllas. promesa se volverá en cumplimiento para ti. Löftet kommer att uppfyllas för dig. Yo fuera usted hubiera dicho,
gritado, aplaudido o hecho algo loco para Dios. Fall jag var dig så skulle jag ha gjort något galet. Jag skulle ha ropat ut. Jag skulle ha gjort någonting. Porque no hay nadie a quien Dios no le haya dado una För palabra det finns inte någon som har fått ett ord från Gud. que no vaya a tener ataques, Som inte kommer gå igenom que no vaya attacker. a tener luchas, Som inte kommer gå ha que no vaya a strider. tener oposición, Som inte kommer att ha que no vaya a motstånd. tener persecución. Som inte kommer att bli förföljd. Porque la misma palabra que Dios te da, För ordet själv som Gud ger porque la dig. misma palabra que Dios te da För samma ord som Gud ger till se dig. encarga de probarte. Se till att pröva La dig. misma palabra que Dios te da Ordet som Gud ger se dig. encarga de Se tratarte. till att handskas med Porque la dig. misma palabra que Dios te För da samma ord som Gud ger se till dig. encarga de Se till procesarte. att processera dig. Pero si usted persevera, Men om du består esa palabra så kommer det ordet se hará realidad para ti un día. bli till verklighet i ditt liv en dag. Aleluya. Halleluja. David huyendo para todos lados. David han flydde vart han än gick. Saúl lo perseguía de un lado Saul han förföljde honom. y estaba siendo tan perseguido por su propia nación y el ejército de Israel Och han var så förföljd av sitt egna folk, av Israels armé. que David tomó una decisión. Att David han tog ett beslut. Él decidió irse a la tierra de los filisteos. Han bestämde sig för att gå till Filistenas land. Él decidió hacer un pacto y un contrato con el rey Aquis. Han bestämde sig för att göra ett förbund med kungen Akis. Como él estaba huyendo de Saúl, Eftersom han flydde från Saul David decidió entonces irse a vivir a la tierra de los filisteos. så bestämde sig David för att bo bland filisterna. Porque Saúl För Saulo, también estaba en guerra contra los filisteos. han var också i krig emot filisterna. Y él dijo, Saúl nunca me va a perseguir aquí en estos territorios. Och han sa att Saul han kommer aldrig förfölja mig hit. Así que David pensó, aquí yo voy a estar tranquilo. Så David tänkte att här kommer jag kunna vara i lugn och Aquí yo ro. voy a estar bien. Här kommer jag att ha det bra. Aquí nada me va a pasar. Alltså här kommer ingenting att hända Aquí mig. yo voy a estar seguro. Här kommer jag att vara säker. Y es aquí donde usted tiene que tener cuidado. Och det är här du måste vara Porque a försiktig. veces tu mente, För ibland så ditt te sinne engaña a ti bedrar y dig te hace pensar que la seguridad está en un lugar. och får dig att tro att din trygghet finns i en La plats. seguridad puede estar en algo. Att säkerheten finns i La något. seguridad puede estar en un trabajo. Att säkerheten kan vara i ett La seguridad arbete. puede estar en una persona. Att säkerheten kan vara i en person. La seguridad puede estar en el dinero. Att säkerheten kan vara i pengar. David pensó, David han yo me tänkte, voy a venir a vivir al territorio filisteo. jag ska komma och bo i Filistenas Y él territorium. se vino a vivir a Ziklag. Och han kom för att bo i Siklag. Y usted tiene que entender que Ziklag Och du måste förstå att Siklag, es la tierra de la det serpiente. är ormens mark. Y ese es un lugar de engaño. Och det är ett land fyllt av Por eso usted lögn. tiene que tener cuidado. Det är därför du måste vara försiktig. Porque muchas veces tu mente För många gånger så ditt te sinne cree que la seguridad está en algo o en alguien. tror att tryggheten, säkerheten finns i något Y eller la någon. única verdadera seguridad en tu vida, Och den enda sanna säkerheten la i ditt liv, única genuina seguridad en tu vida den enda genuina tryggheten i ditt está en liv Dios, är i Gud, está en el llamado, är i kallelsen, está en la voluntad de Dios är i Guds y vilja está en el propósito de Dios. och i Herrens syfte. Y David pensó, Och David han yo tänkte, aquí en esta tierra, han tänkte att i det här yo landet voy a estar så seguro. kommer jag att vara Y de säker. hecho David se dio cuenta Och David han la märke que till la persecución de Saúl att Saulus förföljelse cesó, se upphörde. acabó. Det tog slut. Pero algo le pasó a David. Men någonting hände med David. Porque David, För David, que vivía huyendo de Saúl, som flydde från Saulo, ahora en esta tierra nu i det här se le landet iba a activar un nuevo enemigo. så aktiverades en annan fiende. Aquí David David iba a här enfrentar un enemigo que no había enfrentado antes. skulle bemöta en fiende som han tidigare inte hade Iba a bemött. ser atacado por un enemigo que nunca había sido atacado antes. Han skulle bli attackerad av en fiende som aldrig tidigare Y es attackerat aquí honom. donde en este escenario aparece un enemigo llamado Amalek. Och det är den här bilden som en fiende som heter Amalek kommer Y fram. Amalek significa violento, Och Amalek, det betyder våldsam. agresivo, Det betyder att vara alguien que aggressiv. viene contra ti con dureza. Någon som kommer emot dig med hårdhet. Amalek es un ladrón que destruye. Amalek, det är en tjuv som förstör. Y hay algunas cosas que yo quiero que usted sepa de Amalek en esta Och det är tarde. någonting som jag vet att du vill att du ska känna till om Amalek Porque aunque en el idag. Antiguo Testamento Amalek era un pueblo, Även om i Gamla Testamentet så var Amalek, det var
ett folk, Amalek hoy es un espíritu que ataca. så är Amalek idag en ande som Y Dios attackerar. hoy te va a empoderar a ti. Och Gud kommer idag att ge dig Hoy kraften. Dios te va a empoderar a ti Gud kommer att beklä dig med para kraft pisar y destruir a Amalek en tu casa. för att stampa ner och förstöra Amalek i Oh, ditt yo hem. no sé si alguien me escuchó aquí hoy. Jag vet inte om det var någon som hörde mig här Hoy idag. el Espíritu Santo te va a equipar a ti Den helige ande kommer att rusta dig para idag pisar y destruir a Amalek en tu för att casa. trampa ner och förstöra Amalek i ditt Vamos, hem. aplauda al Rey de Gloria. Ge härlighetens konung applåder. Hay algunas cosas que yo quiero que sepa de Det Amalek. är någonting som, många saker jag vill att du ska veta om Amalek. Amalek, la primera vez que aparece en la Biblia es en Éxodo capítulo 17. Det är första gången Amalek visar sig i Bibeln, det är andra Moseboken kapitel 17. No sé si recuerda el marco, el escenario de aquel momento cuando Israel viene saliendo de Egipto. Jag vet inte om ni känner till den bilden när Israels folk går ur Egypten. Los egipcios persiguen al pueblo de Israel. Och egyptierna, de förföljer Israels folk. Israel queda en una encrucijada. Och Israel, de hamnar i en korsning. Ellos quedan emboscados. De hamnar i ett dåligt läge. Por un lado por detrás tienen a los egipcios. De har egyptierna på ena sidan Delante tiene el mar rojo. och framför sig så har de Röda havet. Y en esos días Dios hizo uno de los milagros más extraordinarios de la Biblia cuando abrió el mar. Och i den stunden så gjorde Gud ett av de största miraklerna. Han öppnade El havet. pueblo cruzó. Och folket gick Y igenom. cuando los egipcios van a cruzar, Dios les cerró el mar y sepultó a los egipcios ahí en el mar rojo. Och när egyptierna skulle gå igenom, då stängde Gud havet och egyptierna blev begravda La där. palabra de Dios enseña Guds ord lär oss que eso era una sombra y un tipo de lo que nosotros hemos vivido. att det är en typ av mörker som vi kan ha gått Porque así fue igenom. nuestra salvación. För så var vår frälsning. Fuimos arrancados de Egipto. Vi blev utslitna från Egypten. Y cuando lo que te perseguía venía contra ti, Och när det som förföljde dig kom emot dig, dice la palabra que el mar rojo para nosotros representa el bautismo. så är det Röda havet, det representerar dopet i Y våra en el liv. bautismo no solamente usted sepultó sus pecados, Och det var inte bara dina synder som blev begravda i dopet, también sepultamos todo demonio, toda obra maligna, todo mundo en nuestra vida. utan alla demoner, ondskans all makt blir också begravda Todo el där. sistema de Egipto quedó sepultado en las aguas del bautismo. Hela Egyptens system blev begravda i det Y fuimos vattnet. resucitados a una vida de gloria. Och vi fick uppstå i ett liv i Y härlighet. fuimos levantados a una vida de victoria. Uppresta till ett liv i seger. Y fuimos resucitados a una vida de poder en Cristo Jesús. Uppresta till ett liv i kraft genom Jesus Y Kristus. Israel pasó al otro lado. Och Israel kom över till andra Los sidan. ejércitos egipcios sepultados en el agua. Och Egyptens armé blev begravd i vattnet. Israel cantó. Israel sjöng. Israel celebró. Israel firade. Estaban felices porque habían visto la salvación de Jehová. De var glada och lyckliga för de hade sett Herrens Pero mientras frälsning. ellos cantaban y adoraban, Men medan de sjöng och al tillbad, otro lado del mar rojo på andra sidan av Röda havet, enfrentarían un enemigo que no habían enfrentado antes. så skulle de bemöta en fiende de tidigare inte hade Y la bemött. palabra de Dios dice en Éxodo capítulo 17 Och det står i andra Moseboken i kapitel que 16 apareció un enemigo llamado Amalek. att en fiende som hette Amalek dök upp. Y Amalek arrebató la retaguardia. Och Amalek, han gick emot efter truppen. Amalek atacó por atrás. Han attackerade bakifrån. Porque cuando Israel iba caminando, För när Israel vandrade framåt, el pueblo de Israel cuando iba caminando, när Israels folk vandrade, siempre atrás iban las mujeres, kvinnorna gick alltid längst bak. los niños, Barnen gick längst los bak. enfermos, De sjuka gick los längst bak. ancianos. De äldre gick Y längst Amalek bak. es un espíritu cobarde Och Amalek är en feg que ande nunca ataca de frente. som aldrig attackerar No ataca a framifrån. los que están fuertes. Han attackerar inte de som är Ataca a los que starka, son débiles. utan attackerar de som är Y svaga. la palabra dice que Amalek vino y atacó la retaguardia. Och det står att Amalek kom och han attackerade efter truppen. Pero aquel día Dios llevó a Moisés, a Ur y a Aarón a orar al monte. Men den dagen så förde Gud upp Ur och A Moisés, Mose upp på a berget, Aarón y a Ur a orar al monte. Aron och Ur för att be uppe på Y berget. dice la palabra que mientras Moisés levantaba las Och manos, så länge Mose, står det ordet, höll upp sina hay armar. poder cuando alguien levanta las manos. Det finns kraft när någon reser No upp sé sina si usted me está händer. escuchando, hay poder
cuando usted levanta las manos. Det finns kraft när du reser upp dina armar. Mientras Moisés levantaba las manos Så länge Moses stod med sina händer en la uppsträckta, cumbre del monte, så i dalen Israel derrotaba a los amalecitas allá abajo. så segrade Israel över amalekiterna. Ahora han pasado los años Nu har åren gått y está ahora David enfrentando a Amalek. och nu möter David Amalek. Habían salido por 3 días. De hade varit ute under 3 dagar. David está regresando a su campamento, David återvänder till sitt läger, a Ziklag. till Siglag. Y cuando él llega, Och när han kommer él dit se va a encontrar con una situación de lo más terrible que él ha imaginado y ha visto hasta ese momento. så möter han den värsta, den hemskaste situationen någonsin. David tiene 600 hombres. David han har 600 män. 600 hombres, pero también cada uno de estos hombres tienen su familia, sus hijos. Men de 600 männen, de har också sina fruar och sina Cuando familjer. ellos llegan a Ziklag, När de kommer till Siglag, al lugar donde ellos pensaban que estaban seguros, den platsen där de trodde att de var trygga, se iban a encontrar con uno de los escenarios más terribles y más angustiantes de su vida. så ser de en av de värsta sakerna de någonsin hade sett. Porque cuando ellos llegan, För när de kommer dit los amalecitas se han llevado a todas las mujeres, a todos los niños. så hade amalekiterna tagit alla deras fruar och alla deras Y no barn. solamente se habían llevado todo, Och de hade inte bara tagit med sig alla. habían quemado todo el campamento de David. De hade också bränt ner hela Davids läger. Porque Amalek es un espíritu cobarde. För att Amalek, han är en feg ande. Nunca ataca a los fuertes. Han attackerar aldrig de som är starka. Nunca ataca a los soldados. Han attackerar aldrig soldaterna. Amalek es un espíritu que se mete en las familias. Utan han är en ande som går in i familjen. Amalek es un espíritu que se mete en las iglesias. Amalek går in i församlingen. Amalek es un espíritu que ataca las células. Amalek är en ande som attackerar Pero no cellgruppen. ataca al que está firme. Men han attackerar inte den som är No ataca al stadig. que está fuerte. Han attackerar inte den som är stark. Amalek es un espíritu que anda oliendo a los que están débiles. Utan Amalek, han luktar och känner av de som är svaga. Amalek ataca a los que no van a la Han guerra. attackerar de som inte går ut och strider. Atacó a las mujeres. Han attackerade kvinnorna. Atacaba a los niños. Han attackerade barnen. Atacaba a los ancianos. Han attackerade de äldre. Atacaba a los que no tenían Han fuerza. attackerade de som inte hade kraft. Y vuelvo a repetir, aunque Amalek fue un pueblo en aquellos días, es un espíritu hoy. Även om Amalek det var ett folkslag på den tiden, så är det en Por ande eso usted va a idag. descubrir que usted puede estar Det är fuerte. därför du upptäcker att du kan vara Pero stark. Amalek ataca a los de tu casa, al que está débil. Men Amalek attackerar de som är svaga i ditt hem. Amalek comienza a sembrar pensamientos en un esposo que está débil. Amalek börjar så tankar i en man som är Amalek svag. comienza a sembrar pensamientos en una esposa que está débil. Amalek börjar så tankar i en hustru som är svag. Amalek comienza a sembrar cosas raras en la mente de hijos que están débiles. Amalek börjar så tankar i barn som är svaga. Comienza a atacar a todo aquel que comienza a ver que está flaqueando, que está confundido y que está dudando. Han börjar attackera alla de som tvivlar, de som vacklar. Porque Amalek tiene algo en mente För Amalek han har någonting i tankarna. y es robar gente. Och det är att stjäla folk. Por eso dice la Biblia que se robaron a todas las mujeres y a todos los niños. Det är därför det står i Bibeln att de stal alla fruar, alla Amalek tiene barn. una cosa en mente cuando piensa en tu familia. Amalek har en sak i sinnet när han tänker på din Amalek te familj. quiere robar tus hijos. Han vill stjäla dina barn. Amalek te quiere robar tu esposo. Han vill stjäla din hustru. Amalek te quiere robar a tu esposa. Amalek vill stjäla din Amalek te quiere man. robar tus generaciones. Amalek vill stjäla dina Amalek anda generationer. detrás de tu descendencia. Amalek han är efter din Pero yo avkomma. estoy parado hoy aquí en la autoridad de Dios Men jag är här idag i Guds auktoritet. para decirte que no vamos a darle lugar a Amalek en esta casa. Att vi ska inte ge någon plats till Amalek i det Alguien här se tiene hemmet. que levantar en el poder del Espíritu y gritar: yo no le voy a dar lugar a Amalek en esta casa. Någon måste ställa sig upp i andens kraft och säga: jag ska inte ge plats för Amalek i det Yo no här le voy a dar hemmet. lugar a Amalek en la célula. Jag ska inte ge plats för Amalek i Yo no le voy a dar cellgruppen. lugar a Amalek en mi Jag iglesia. ska inte ge plats för Amalek i Yo no le voy a dar församlingen. lugar a Amalek en mi ministerio. Jag ska inte ge plats för Amalek i min tjänst. Yo voy a pelear. Jag ska strida. Porque los débiles no los va a robar jamás. För att fienden aldrig ska stjäla Vamos, de nya. aplauda al Rey de Gloria, créale a Dios. Ge härlighetens konung applåder och tro Gud. Amalek es un espíritu ladrón. Amalek det är en ande som Es un stjäl. espíritu que viene a robar. Det är en ande som kommer för att Por eso stjäla. dice Juan capítulo 10 Det är därför det står i Johannes evangeliet Verso 10, 10. vers que 10. el ladrón vino a hurtar, matar y destruir. Att tjuven kom för att stjäla, slakta och döda. Pero el Señor vino a dar vida y a darla en abundancia. Men Herren kom för att ge liv och liv i ¡Oh, överflöd. aleluya! Halleluja!
La palabra dice que ellos se robaron al campamento de David. Det står i ordet att de stal ifrån Davids Por eso usted läger. tiene que saber algo. Det är därför du måste veta någonting. Robo y hurto son dos cosas que se parecen pero son diferentes. Att stjäla och råna, det är saker som verkar vara samma sak. Siempre que usted está en una corte, Alltid när du är i en dom. siempre robo es castigado con mayor severidad que un hurto. Att råna är alltid allvarligare än att stjäla. ¿Por qué robo es más serio que hurtar? Varför är rån allvarligare än att stjäla? La diferencia es Skillnaden är que el que hurta att den som stjäl está pensando cómo llevarse esta Biblia. tänker hur man ska kunna ta med sig den här bibeln. ¿Cómo se roba esto? Hur ska jag kunna ta den här? Y hace algún truco o algo Och gör någonting con algún tipo de astucia på något listigt sin que la sätt. persona que es la dueña se dé cuenta, se lo logra robar. Utan att den som äger det lägger märke till det. Pero robo es diferente. Men att råna, det är något annat. Porque el robo, la razón de por qué es castigado con más severidad, Att råna, det har mycket högre straff. es que la persona que roba Det är att personen som rånar no solamente se lleva eso que quiere, tar inte bara med sig det han vill ha, sino que emplea violencia. utan lägger också till våldsamhet. Y Satanás, Amalek, es alguien que viene a robar. Och Amalek är någon som kommer för att råna. Amalek es violento. Han är våldsam. Es violento contra tus hijos. Han är våldsam emot dina barn. Amalek quiere hacer de tus hijos Amalek vill göra av dina barn drogadictos. till missbrukare. Amalek quiere hacer de tus hijas Amalek vill göra av dina döttrar hijas fuera del llamado y del propósito. döttrar som är utanför kallet och syftet. Amalek es un espíritu que cuando ve tu matrimonio Amalek är en ande som när han ser ditt no les äktenskap, quiere ver separados, los quiere ver destruidos. han vill inte bara se er splittrade utan han vill se er helt Amalek förstörda. es un espíritu Amalek är en ande cobarde, som är pero feg destructor. men som också förstör. Que cuando tú le abres puertas När du öppnar dörrar y él puede entrar, och han kan komma él in, va a destruir todo lo que puede. så kommer han att förstöra allt han Por bara eso la kan. palabra de Dios Det är dice därför Guds ord que säger cuando David llega al campamento, att när David kommer till se han lägret llevado a las mujeres, och de har tagit med sig se alla han llevado a los kvinnor, niños, de har tagit med sig alla y dice barnen, que se han robado y han destruido y quemado todo. och det står att de har bränt ner och de har förstört allting. Fue en ese momento Det var i den donde stunden David cayó en una situación difícil. då David föll i en svår situation. Porque dice la palabra För det står i ordet que fue en ese momento att det var i den que aún stunden de los mismos hombres de David comenzaron a hablar de apedrear a David. då till och med Davids män började tala om att stena Ahora yo David. quiero que tú veas el escenario. Nu vill jag att du ser den här bilden. David está siendo perseguido por Saúl. David blir förföljd av Saul. Los amalecitas le acaban de robar. Amalekiterna har precis tagit Y ifrån ahora los honom. propios soldados de David están hablando de matar a David y de apedrear a David. Och Davids egna soldater pratar om att döda, att stena La honom. situación es terrible. Situationen är hemsk. Todos comenzaron a culpar a David Alla började skylla på David. por seguirte a ti en tus guerras, Eftersom jag har följt dig i kriget. por seguirte a ti en tus proyectos, Eftersom jag har följt dina projekt. por seguir tu visión. Eftersom jag har följt din vision. Estamos perdiendo nuestras Så familias. förlorar vi vår Estamos familj. perdiendo a nuestros Så hijos. förlorar vi våra Estamos barn. perdiendo nuestras Så förlorar generaciones vi våra por andar generationer. detrás tuyo. Eftersom vi går efter Y dig. dice que los hombres de David comenzaron a hablar de apedrear a David. Och det står att Davids män då började tala om att stena David honom. cayó en una profunda crisis emocional. Och David han föll i en sån Yo känslomässig solo me kris. puedo imaginar el nivel de cosas que pasaban por su mente y su alma. Jag kan bara föreställa mig vad han gick igenom, vad han tänkte på, vad han kände. Pero fue en ese momento Men det var i den donde stunden dice la då palabra det står i ordet que David se fortaleció en Jehová. att David han stärkte sig i Oh, Herren. aleluya. David se fortaleció en Jehová. Det står att David han hämtade styrka hos Herren. Dice que David comenzó a fortalecerse en Dios. Det står att David han började hämta styrka Oh, hos Gud. aleluya. David se comenzó a fortalecer en la palabra de Dios. David började hämta styrka i Guds ord. Por eso el 1 de Samuel capítulo 30 verso 6. Det är därför det står i första Samuelsboken 30 vers 6. Aunque no había nadie que lo fortaleciera. Även om det inte fanns någon annan som kunde ge honom styrka. Cuando tú lees unos capítulos antes, När du läser några kapitel innan. Jonatán un día fortaleció a David. Jonathan styrkte en dag Ahora David. Jonatán no está. Nu är inte Jonathan längre Ahora där. no tiene nadie que lo Nu har fortalezca. han ingen runt omkring sig som kan ge Pero honom ahora
David aprende a fortalecerse solo en el Señor. Men nu lär sig David att bli stark i Herren. Porque cuando no sientas el apoyo de För nadie, när du inte känner stöd från cuando någon, tú sientes que has quedado solo, när du känner att du är ensam cuando kvar, nadie te entiende, när ingen förstår cuando dig, nadie te när comprende, ingen förstår dig, cuando nadie te apoya, när ingen stöttar dig, cuando nadie te da una när palabra, ingen ger dig ett ord, tú tienes que saber då måste du que veta aunque todos te puedan att dejar, även om alla kan aunque lämna todos dig, te puedan alla abandonar, kan överge dig, Dios no abandona. Gud överger inte. Usted no me escuchó. Dios no abandona. Gud överger aldrig. Oh, aleluya. Aplauda al Rey de Gloria. Ge härlighetens konung Oh, aplauda al applåder. Rey de Gloria. Por eso usted tiene que saber hoy algo. Det är därför du måste veta Que någonting estamos idag. frente a un Dios que está contigo aunque todos te dejen. Att vi står inför en Gud som är med dig även om alla andra Dice lämnar la dig. palabra de Dios Det står i Guds ord que el ejército de David, att Davids armé, dice que los hombres de David, Davids manskap, al ver la situación, när de såg den här dice que situationen, lloraron hasta que no quedaron con det fuerzas. står att de grät så mycket att de inte orkade gråta Derramaron mer. tanta lágrima. De grät så mycket. Dice que lloraron tanto. De grät så mycket. Dice el verso 4 que no quedaron con fuerzas de tanto llorar. Det står i vers 4 att de brast i gråt och grät så mycket att de inte orkade Yo gråta quiero que vea mer. ese panorama. Jag vill att du ser den bilden. Quieres llorar pero ya no tienes lágrimas. Du vill gråta men det finns inga tårar El kvar. campamento de David en Ziklag estaba en confusión. Lägret i Ziklag, det var förvirrat. Estaba en dolor. De hade smärta. La situación era crítica. Situationen var kritisk. Pero ¿cuántos saben que aunque tú estés solo, Men hur många vet att även om du är si ensam, Dios está contigo, om Gud är med dig, todo es posible? då är allt möjligt. Aunque todos te abandonen, si Dios está contigo, todo es posible. Även om alla överger dig och Gud är med dig, och då är allt Usted no me möjligt. escuchó. Aunque todos te abandones y tú te sientas solo, si Dios está contigo, todo es posible. Även om alla överger dig och du känner dig själv, men eftersom Gud är med dig, då är allt möjligt. Oh, aleluya. Aplauda al Rey de Gloria. Grite, todo es posible. Skrik ut att allt är möjligt. Ahora, ¿por qué Amalek pudo atacar el campamento de David? Hur kunde Amalek attackera Davids Yo läger? tengo tres tesis que quiero aplicar para ustedes hoy. Jag har 3 saker som jag vill ge er här idag. Hay 3 cosas, hay 3 puntos que yo veo importantes de por qué Amalek tuvo entrada para atacar a David. Det finns 3 saker, 3 viktiga saker som avgör och gör att Amalek kunde gå in och attackera. Aquí en el capítulo 30 dice que David comenzó a consultar a Jehová. Här i kapitel 30 så läser vi att David, han började rådfråga Herren. Yo creo que David era un hombre de mucho liderazgo. Jag tror att David, han hade mycket ledarskap. Era un hombre que sabía liderar. Han kunde leda. Era un hombre inteligente. Han var intelligent. Era sabio. Han var vis. Era un estratega de guerra. Han hade krigsstrategier. Y todo eso unido al liderazgo que poseía Allt det där tillsammans med ledarskapet han hade hacía que él dependiera mucho de sí mismo. gjorde att han var beroende av sig själv. Por eso es importante notar el detalle que en este capítulo dice que consultó a Jehová. Det är därför det är viktigt att se den här detaljen där det står att han rådfrågade Yo Herren. creo que había mucho tiempo había pasado que él no había consultado a Dios. Jag tror att det hade gått mycket lång tid och han inte hade rådfrågat No sé Herren. si le ha pasado alguna vez Jag vet inte om det har hänt dig någon que gång. usted se ve sabio, se ve inteligente, sabe qué hacer. Att du vet vad du ska göra, du är klok, du är intelligent. Pero Dios no quiere que tú nunca confíes más en ti que en Men Él. Gud vill aldrig att du ska lita mer på dig själv än på Y a honom. veces Dios permite que pases cosas, Och ibland så tillåter Gud att det händer no para saker. que sufras, Inte för att du ska lida. no para tenerte en dolor, Inte för att du ska leva i para smärta. mostrarte que la salvación y la liberación För att han vill visa dig att frälsningen och no viene de räddningen, sabiduría humana, det kommer inte från mänsklig no viene de vishet. tu Det inteligencia, kommer inte från din egna no proviene intelligens. de tus Det fuerzas. kommer inte från din kraft. Sanidad, salvación y liberación viene de la mano de Jehová, Dios Todopoderoso. Helande, frälsning och befrielse, det kommer ifrån Gud den allsmäktige. Lo segundo que yo creo por qué Amalek pudo atacar el campamento Det andra som avgjorde att Amalek kunde komma in och es attackera porque lägret, David se había ido a la tierra equivocada y había hecho alianzas con gente equivocada. det var därför att David hade gått till fel land och han hade slutit allians med fel David se människor. había metido en la tierra de los filisteos David hade gått in i filisternas land y había hecho relaciones con filisteos och han hade inlett relationer med que eran filisterna enemigos del pueblo de Dios. som var fiender till Guds folk.
folk. eso usted tiene que tener cuidado en su vida. Det är därför du måste vara försiktig i ditt liv. Porque Amalek comienza a atacar tu vida por relaciones incorrectas a quien tú les das el oído. För Amalek börjar attackera ditt liv genom relationer som du har i ditt Usted tiene que liv. tener mucho cuidado bajo qué techo te pones. Du måste vara försiktig med vilket tak du lägger dig En qué under. mesas tú comes. Vilket bord du äter Porque hay ifrån. gente que Amalek va a usar para sembrar cosas en ti. För det finns människor som Amalek kommer använda för att så saker i Y cuando dig. tú estás fuerte, Och när du är stark, cuando tú estás en fe, när du har tro, cuando tú estás fortalecido, när du är styrkt, no es problema. då är det inga Pero un problem. día vas a estar débil. Men en dag kommer du att vara Y lo svag. que nunca hubiera entrado en ti Och det antes som aldrig tidigare du kunnat komma in i va a dig, entrar en ti kommer att komma in i cuando dig. estés en techos equivocados. När du är under fel tak. Que estés comiendo en mesas que no te Och när corresponden. du äter runt bord som du inte Oh, tú ska. tienes que tener cuidado. Du måste vara försiktig. Porque Amalek va a atacar tu vida För por att- medio de relaciones equivocadas. Amalek kommer att attackera ditt liv genom fel Yo por relationer. eso en mi vida me cuido mucho. Det är därför jag i mitt egna liv, jag är mycket A quién försiktig. yo le doy lugar a mi vida. Vem jag ger plats till i mitt Porque si liv. yo sé För om jag vet, que alguien come de mesas om någon äter från matbord de personas donde hablan mal de mí, tillsammans med personer som se talar ríen de mí, illa om mig, me skrattar åt critican a mig, mí, de kritiserar yo no mig. puedo darles lugar en mi mesa. Jag kan inte ge dem plats runt mitt bord. Yo no puedo ser amigo Jag kan inte vara de vän alguien que come en una mesa med någon som äter runt ett bord donde se burlan de ti, där de hånar te dig, critican a ti, där de kritiserar dig, hablan mal de ti, de talar illa om dig. y ahora le voy a dar lugar en mi mesa. Och nu ska jag ge plats runt mitt bord. No puedo hacer eso. Jag kan inte göra Usted det. tiene que en su vida tener definición. Du måste vara definierad i ditt Usted tiene que liv. ser definido como hijo de Dios. Du måste vara definierad som Guds barn. Por eso Pablo le habla a los corintios. Det är därför Paulus han talar till korintierna. Le dice, ustedes no pueden andar comiendo en la mesa de los espíritus inmundos y en la mesa del Señor. Han säger att ni kan inte äta från fiendernas bord och från Herrens bord. Y eso es importante. Och det är så viktigt. Porque también usted no puede andar comiendo en mesas donde se están riendo del lugar donde tú te congregas, del llamado que tú tienes y de los pastores que Dios te ha dado. För du kan inte sitta runt bord där de skrattar åt din kallelse, de skrattar åt din församling och pastorerna Y Gud har después gett till tú dig. estás acá Och sen så är du y tú här. dices, ¿por qué yo no despego? Och du säger, varför lyfter jag ¿Por qué la inte? palabra no me funciona? Varför funkar inte ¿Por qué ordet yo för mig? tengo tantos argumentos? Varför har jag så många ¿Por qué argument? yo no logro progresar? Varför avancerar jag ¿Por qué inte? otros avanzan? Varför går andra Y yo framåt? nunca avanzo. Och jag avancerar ¿Por qué aldrig. otros dan fruto? Varför bär andra Y yo no doy frukt? fruto. Och jag bär ingen frukt. Porque tú no estás definido. För du har inte definierat dig. David se metió en la tierra filistea David, han gick in i e Filisteernas land. hizo relación con gente Och equivocada. han inledde relation med Por felaktiga eso personer. usted tiene que tener cuidado porque Amalek siempre va a venir a ti por relaciones Det är equivocadas. därför du måste vara försiktig, för Amalek kommer till ditt liv genom Y el fel día menos relationer. pensado. Och den dagen du misstänker dig, Palabras que hace 2, 3 años atrás no hubieran tenido poder en ti. ord som för 2-3 år sedan inte ens hade kunnat påverka Se dig. necesita un minuto de debilidad en tu vida. Man behöver bara en minutas Se svaghet i ens liv. necesita un minuto de debilidad en tu vida. En minutas svaghet i ditt Se liv. necesita un minuto de debilidad en tu vida. Det behövs bara en minutas svaghet i ditt Y una liv. conversación equivocada Och en felaktigt para que samtal. ahora lo erróneo entre en ti. För att det som är fel ska nu komma in i Y dig. la firmeza que un día tuviste Och- ahora se echa a perder. Och den stadigheten som fanns förstörs. Por eso tú tienes que cuidarte a partir de Det hoy. är därför du måste ta hand om dig från och med ¿En qué nu. techos te vas a meter? Vilket tak du går in ¿En qué under. mesas vas a comer? Vilket bord du ska ¿A qué sitta runt. gente vas a abrazar? Vilka människor ska du Sí, tú omfamna? tienes que amar a tus enemigos. Ja, du ska älska dina Tú fiender. tienes que orar por ellos. Du ska be för dem. Tú tienes que bendecirlos. Du ska välsigna Yo lo dem. hago siempre. Jag gör alltid det. Oh, pero la Biblia no te manda a tener comunión con todo el mundo. Men Gud säger inte att du ska umgås med allt La och palabra alla. te manda a bendecir. Ordet säger att du ska välsigna. Dice que tienes que orar por ellos. Att du ska be för Pero no dem. te manda a comer de su mesa. Men inte att du ska sitta och äta runt deras bord. Porque aunque Dios ama a todo el mundo, För även om Gud älskar alla no människor, dice que tú vas a comer y vas a ser amigo de todo el mundo. så säger han inte att du ska äta och vara vän med Y alla. aunque Jesús amaba a toda la gente, Och även om Jesus älskade alla él människor, entendió que había gente que quería su mal. så förstod han att det fanns människor som ville honom Había ont. gente que lo quería matar y lo querían destruir. Det fanns människor som ville förstöra och döda Por eso honom. él se cuidaba donde él se Det var metía. därför han var försiktig med vart Si han usted gick. quiere cuidar su fe, Om du vill ta hand om din tro, usted tiene que cuidar a quién oyes y lo que oyes. så måste du vara försiktig med vem du hör till och No vad sé si du usted hör me está till. escuchando. Jag vet inte om du hörde Usted mig. tiene que cuidar a quién oye y lo que oye. Du måste vara försiktig vem du hör till och vad du Porque hör. Amalek entra por relaciones För
equivocadas. För Amalek kommer in i ditt liv genom felaktiga La relationer. tercera tesis por qué yo creo que Amalek pudo atacar Tredje anledningen till varför jag tror att Amalek kunde attackera es lägret. porque David se iba con los guerreros a pelear Det är därför att David han gick ut med soldaterna och y stred. dejaba a las mujeres y a los niños en Och casa. han lämnade kvinnorna och barnen hemma. Usted sabía que si David se hubiera llevado a todas las familias, Vet du att om David skulle ha tagit med sig hela aunque se hubiera familjen, llevado a toda la familia a la guerra, om han hade tagit med sig hela familjen ut i Amalek kriget, el día que hubiera atacado no hubiera encontrado a nadie. när Amalek skulle attackera, då hade inte funnits någon i lägret. Pero ¿por qué David no se llevaba a las familias y a las mujeres a la Men guerra? varför tog han inte med sig barnen och fruarna ut i Porque kriget? podía ser peligroso. För det kunde vara farligt. Pero ese día entendió David Men den dagen så förstod que es más David peligroso dejar a la gente en casa que llevarlos a la guerra. att det är farligare att lämna människor hemma Por än eso att te ta ut quiero dem i enseñar un kriget. principio divino. Det är därför jag vill lära dig en gudomlig Amalek princip. siempre ataca al que se queda en casa. Amalek attackerar alltid den som stannar Amalek hemma. siempre ataca al que no quiere compromiso. Amalek attackerar alltid den som inte vill Por eso överlåtande. Amalek es un espíritu Det är därför Amalek är en ande. que cuando viene a tu Så casa, när han kommer hem till dig, si no hay nadie en casa, no puede llevarse a om det nadie. inte finns någon hemma så kan han inte ta någon med Por eso sig. usted tiene que saber el poder que hay en servir en Det är familia, därför du måste förstå kraften i att tjäna som en familj. congregarse en familia. Att församla sig som Hay gente que familj. dice hoy no puedo ir a la iglesia porque estoy enfermo. Det finns människor som säger idag kan jag inte gå till kyrkan för jag är sjuk. Ese es el día que tienes que Det är venir. den dagen du ska komma Porque aquí hit. está el Dios que Det här är sana. Guden som helar. Hay gente que dice hoy yo no voy a ir a la iglesia Människor som säger idag ska jag inte gå till porque no kyrkan me siento för bien. jag mår inte bra. Es ahí cuando tienes que Det är ju venir. då du måste komma Porque aquí hit. está el Dios que da poder y För fuerza. här är Guden som ger kraft och makt. Amalek ataca a los que se quedan en casa. Amalek attackerar de som stannar hemma. Amalek ataca a los que no van a la guerra. Amalek attackerar de som inte går ut i kriget. Amalek es un espíritu que viene al hogar Amalek är en ande som kommer till y hemmen comienza a ver quién está sirviendo y quién no está och sirviendo. börjar kolla vem är det som tjänar, vem är det som inte tjänar. Como es cobarde, Och eftersom han är no feg ataca al que sirve, så attackerar han inte den som pero tjänar, ataca al que no sirve. men han attackerar den som inte tjänar. Oh, yo amarro a Amalek en este día. Jag binder Amalek här Yo idag. amarro todo espíritu amalecita. Jag binder all Amalekitens Yo ande. amarro todo espíritu amalecita que está atacando a tu familia ahora. Jag binder Amalekiternas ande som Yo ataco attackerar nu. todo espíritu amalecita que está atacando a tu familia Jag ahora. binder Amalekiternas ande som attackerar din familj just Amalek nu. no tiene poder. Amalek har ingen kraft. Amalek no tiene poder. Amalek har ingen makt. Amalek no tiene poder. Amalek har ingen makt. Abarramos toda fuerza maligna. Vi binder all ondskans Oh, andemakt. halleluja. Halleluja. Por eso David entendió ese Det día. var därför David, han förstod den dagen. Aunque parezca ser más peligroso llevarse la familia a la guerra, Även om det verkar vara farligare att ta med sig hela familjen ut i tu kriget. familia va a estar más segura sirviendo a Dios. Din familj är mycket säkrare när de tjänar Por eso Gud. usted va a descubrir que Amalek se levanta contra ti cuando el enemigo comienza a verte venir mucho a la iglesia. Det är därför du upptäcker att Amalek börjar attackera dig när han ser att du börjar komma till kyrkan Amalek te oftare. ataca a través de familiares y amigos. Han attackerar dig genom familjemedlemmar och genom vänner. ¿Cómo vas a andar en vigilias? Hur, då ska du vara på ¿Cómo bönvaka? tus hijos van a estar durmiendo debajo de sillas? Ska dina barn sova under ¿Cómo bänkarna? vas a estar en la mañana llevando a tus hijos a la oración? Hur ska du ta med dig barnen till bönen? ¿Cómo hoy es un día? ¿Cómo en este día vas a llevarte a los niños a la iglesia o a una vigilia? Hur ska du en dag som denna ta med dig barnen till kyrkan till en bönvaka? Bendito el niño. Välsignat det barnet. Bendita la niña Välsignat den que dottern creció en vigilias. som växte upp under bönvaka. Bendito el niño. Välsignat det barnet. Bendita la niña Välsignat det barnet. que creció acostada debajo de sillas en vigilias. Som växte upp under bänken här under Bendito bönvaka. el niño. Välsignat det barnet. Bendita la niña Välsignat den pojken och que cuando flickan. estaba con fiebre igual lo seguían llevando a la När iglesia. den hade feber så kom de i alla fall till kyrkan. Bendito el niño. Välsignat det Bendita barnet. la niña Välsignat den pojken och que lo flickan. llevaban para todas partes y desde pequeño vio cómo servías a Dios. Som fick följa med överallt och fick se hur man tjänade Gud. Tú vas a descubrir que tú tienes familiares que son amalecitas, Du kommer upptäcka att du har familjemedlemmar som är amigos que amalekiter. son amalecitas, Vänner som är porque amalekiter. cuando estabas en drogas, För när du var i missbruk i fumabas droger, delante de tus hijos, när du rökte framför dina barn, fumabas marihuana delante de tus hijos, du rökte marijuana framför dina barn. nadie te decía Det var nada, ingen som sa någonting te till dig. emborrachabas delante de tus hijos, Du drack dig full framför dina bailabas barn. en casa, Du dansade
dansade te hemma. sacabas la ropa, Du slängde av dig te kläderna. tenían que bajar de la Du mesa, var tvungen att ta ner dig från bordet. hacías cosas locas, Du gjorde galna saker. locuras y tonterías. Galna och dumma saker. Ningún familiar te decía nada, Ingen familjemedlem sa ningún något. amigo te decía nada, Ingen vän sa pero något. comenzaste a comprometerte, Men du började överlåta dig. comenzaste a venir a la Du iglesia, började komma till kyrkan. comenzaste a servir a Dios, Du började tjäna Gud. comenzaste a ir a vigilias, Du började gå på bönvakan. comenzaste a ir a la oración, Du började gå på bönen. comenzaste a ir a Du célula, började gå på cellgruppen. comenzaste a Du evangelizar, började evangelisera. comenzaste a ser Du discípulos, började göra lärjungar. comenzaste a Du ofrendar, började ge offergåvor. comenzaste a levantarte de Du madrugada, började rigga upp tidigt på comenzaste a morgonen. diezmar, Du började ge y la tionde. gente que nunca te dijo nada en pecado, Och människor som aldrig sa något när du var i ahora synd. se levantan contra ti que estás sirviendo a Dios. Nu reser de sig emot dig när du är Eso es Amalek. när du är i kyrkan. Det är Amalek. Eso es Amalek. Det är Amalek. Eso es Amalek. Det är Amalek. Echa Amalek fuera. Kasta ut Vamos, yo Amalek. te quiero ver echando Amalek fuera. Jag vill se dig kasta ut Échalo Amalek. fuera. Kasta ut Yo te honom. quiero ver echando Amalek fuera. Se dig kasta ut Yo no te Amalek. escucho. Jag hör inte dig. Yo quiero que con autoridad Auktoritet. eches Amalek fuera. Kasta ut Amalek med auktoritet. Oh, aleluya. Halleluja. Aleluya. Halleluja. Aplauda al Rey de Gloria. Ge härlighetens konung applåder. Quédese de pie. Stå Póngase de kvar pie. på din plats. Deme esto y termino porque aquí viene la palabra. Todo esto que te dije es para este momento. Esta es la palabra de Dios. Allt som jag har sagt är för att komma till den här punkten, till det här ordet. Porque la palabra de Dios dice que David Guds ord säger att David, consultó a han Jehová. rådfrågade Herren, står det. Y él consultó: ¿debo yo perseguir a los amalecitas? Han rådfrågade Herren, han sa, ska jag förfölja amalekiterna? Pastor Héctor, Pastor Hector, me parece a mí, det verkar för en mig, lo personal me parece, personligen så verkar det för que si mig, alguien te robó la esposa y los niños, att om någon har stulit din fru och dina barn, hay que ir detrás. då måste man förfölja. Pero David está aprendiendo un principio importante. Men David håller på att lära sig en viktig Que princip. aun cuando algo es obvio, Att även när något är självklart, igual hay que consultar con Dios. så måste man ändå rådfråga Herren. ¿Sabe por qué hay gente que le va mal? Vet du varför det finns människor det går dåligt för? No consultan si este trabajo lo tienen que tomar, si esto es lo que tienen que hacer. Hay gente que no consulta nada. De rådfrågar ingenting om det arbetet de ska ta Hay eller gente andra que no ora, saker. no oran para decisiones. Det finns människor som inte ber när de ska ta beslut. Ellos solamente oferta, donde haya una oferta, De bara följer erbjudandet som donde haya un dyker upp. trabajo, para allá me voy. Där det finns ett arbete, dit går jag. No, Nej! uno tiene que seguir la voluntad de Dios Man en su vida. måste följa Guds vilja i sitt liv. Y aunque David Och även om David sabe que es obvio vet att det är självklart, que tiene que ir a buscar su familia, han måste gå efter sin familj, él sabe que la victoria está en escuchar a Dios så vet han att segern ligger i att höra Gud y en obedecer la palabra de Dios. och i att lyda Guds ord. Y él no sabemos cuánto rato tuvo que esperar. Och vi vet inte hur lång tid han fick vänta. Pero David no solo se fortaleció en Dios, Men David blev inte bara stark i Herren. también consultó a Dios. Han rådfrågade också Y Herren. Dios le dijo, Och Gud sa till y honom. Dios le dijo, Och Gud sa till porque honom. cuando alguien consulta, Dios le va a hablar. För när någon rådfrågar Gud så kommer han att No hay svara. nadie que no le pregunte algo a Dios que Dios no se lo vaya a contestar. Det finns inte någon som Gud kommer svara när de rådfrågar honom. Es imposible fracasar Det är omöjligt att misslyckas. cuando Dios te habló. När Gud har talat. Es imposible fracasar Det är omöjligt att misslyckas. cuando Dios te När habló. Gud har talat. Y Dios le dijo a David, Och Gud sa till David. persíguelos. Förfölj dem. Y David
David se levantó Och David han reste sig con upp los 600. med de 600 Empezaron a manskapet. perseguir Och de började a förfölja. toda fuerza. Och med all sin kraft. Yo creo que por segundo que iban en ese caballo persiguiendo a Amalek, Och de gick efter så snabbt på sina los ojos hästar. de David iban rojos. Och Davids ögon var alldeles röda. Oh, iban rojos de venganza, De var röda av hämnd. rojos de furia. De var röda av Él ilska. sabía que allá había llegado la hora de perseguir a Amalek. Han visste att tiden att gå efter med Amalek hade Estoy kommit. aquí para darle una palabra de Dios a alguien. Jag är här för att ge ett ord från Gud till Así någon. te dice Dios. Så här säger Ha Gud. llegado la hora de perseguir al que te ha robado todo. Tiden att förfölja den som har stulit Ha allt det llegado la här. hora de perseguir. Tiden att förfölja. Y dice la palabra, Och det står i ordet. cuando llegaron al arroyo de Besor, När de kom till Besor. dice la palabra que 200 hombres se cansaron. Där står det att 200 män tröttnade. 200 se cansaron. 200 blev trötta. Dijeron, no podemos seguir. De sa vi orkar inte gå mer. La emoción de haber perdido a la familia, Den starka känslan av att förlora sin la familj. angustia, el Ångesten. cansancio físico, Den fysiska tröttheten. pudo más sobre algunos hombres de David. Kunde mer över några av Davids Y män. 200 dijeron, Och 200 de no sa podemos, nos quedamos. vi orkar inte mer, vi stannar kvar. Hermano, eso tiene que haber sido un golpe para David. Det måste ha varit ett sånt hårt slag för Haber David. visto que habían 200 que dijeron, no podemos. Att se att det fanns 200 som sa att de inte orkade Pero David mer. sabía, Men David han visste. Dios me habló. Gud har talat till Dios mig. me habló. Gud har talat till Porque cuando mig. a ti Dios te ha llamado För när Gud har kallat på a dig abrir una célula, att öppna en cellgrupp. aunque gente no llegue, Även om människor inte aunque kommer. gente no se salve, Även om människor inte blir aunque frälsta. gente no se Även comprometa, om människor inte överlåter si sig. Dios te dio una palabra, Dios va a cumplir esa palabra. Gud har gett dig ett ord, så kommer han att uppfylla det ordet. No temas. Var inte rädd. Y dice la palabra, los amalecitas Amalekiterna, ese día van a comenzar a celebrar. den dagen så ska de börja fira. Habían robado el campamento de David. De hade tagit med sig hela Davids läger. Tenían las mujeres y tenían los niños. De hade alla kvinnor och de hade alla Se barnen. habían llevado todas las riquezas de David. De hade tagit med sig alla Davids rikedomar. Dice que ellos ese día estaban teniendo fiesta, iba a iniciar la fiesta por el botín que Amalek se había robado. Och den dagen så skulle de fira bytet som de hade fått med sig. Oh, así te dice el Señor, recibe esta palabra. Så här säger Herren, ta emot det ordet. Porque el diablo, För Satan, en el momento i den que stunden comience a hacer fiesta, som han börjar fira, te va a traer a ti para arruinarle la fiesta. så kommer du dyka upp för att förstöra hans fest. No sé si me escuchaste. Jag vet inte om du hörde mig. Así te dice Dios. Så här säger Cuando Gud. el diablo comience a hacer fiesta, När Satan börjar sin fest, Dios te va a traer a ti para arruinarle la fiesta, Amalek. så kommer Gud ta dit Vamos, dig. haga algo loco, grite, aplauda, créalo, créalo, créalo. Så kommer Gud ta dit dig så att du ska förstöra Amaleks fest. Fira, ropa, gör Y något dice galet. la palabra. Och det står i Y ordet. dice la palabra que David llegó en el momento de la fiesta del enemigo. Och det står i ordet att David kom just i den stunden då de skulle börja Oh, fira. estamos aquí, la generación que le va a destruir la fiesta al diablo en Suecia. Generationen som ska förstöra Satans fest i Sverige Aquí está här. la generación que le va a destruir la fiesta al diablo en Europa. Här i generationen som ska förstöra Satans fest i Aquí está la Europa. generación que le va a destruir la fiesta al diablo en Escandinavia. Här i generationen som ska förstöra Satans fest i Alguien puede Skandinavien. gritar amén. Kan någon säga amen till Alguien det? puede gritar aleluya, gloria a Dios. Kan någon säga amen? Halleluja, ära vare Gud. Y David comenzó a golpear al Och enemigo David började slå ner desde la fienden. mañana hasta la tarde del próximo día. Från morgonen till kvällen och till nästa Y dag. dice capítulo 30 de Primera de Samuel. Och det står i kapitel 30
i första Samuel. Dice el verso 19 y verso I 20. vers 18 och 19 så står Dice det. así, porque así te dice Dios a ti hoy. För så här säger Gud till dig idag. Y no le faltó cosa alguna, chica ni grande, así de hijos como de hijas del robo, y de todas las cosas que le habían tomado, todo lo grítelo todo. Vamos, no te escucho, grite todo. Allt förde David tillbaka. Säg allt förde David tillbaka. Tomó también David este es tu botín. Vers 20. Detta är Davids byte. La cosa es, Saken är den. Amalek Amalek. había tenido una campaña de robo por toda parte. Han hade stulit överallt. Cuando David llegó, Och när David kom dit David recuperó så tog han tillbaka las mujeres, los niños kvinnorna, barnen y lo que le habían robado. och hans egendomar. Pero Dios también usó a David Men Gud använde också David para en ese día för att den dagen darle 10 veces más riqueza de lo que tenía. ge honom 10 gånger mer rikedomar än vad han tidigare Porque haft. todo lo que Amalek se había robado För allting som Amalek hade tagit med sig, ahora quedó en las manos de David. det hamnade nu i Davids händer. Y así te dice Dios. Och så här säger Gud till No dig. solamente vas a recuperar tu matrimonio, tu familia y tus hijos. Du ska inte bara få tillbaka din familj, ditt äktenskap och barn. No solo vas a recuperar trabajo, finanzas, profesión. Du ska inte bara få tillbaka yrke, arbete. Eso. Det. Y el enemigo te va a tener que pagar 7 veces más de lo que te robó. Fienden måste också ge dig 7 gånger mer än det han Yo tog fuera ifrån dig. usted, Fall jag vore dig gritaría så skulle jag skrika y ut. aplaudiría a Dios. Och jag skulle ge applåder Viene till un Gud. tiempo Det kommer en donde tid Dios va a honrar la fe. då Gud ska hedra din Y tro. yo profetizo para ti Och hoy. jag profeterar för dig No idag. perderás tus hijos. Du ska inte förlora No dina barn. perderás tus hijas. Du ska inte förlora dina El söner och enemigo döttrar. no te va a ganar. Fienden ska inte No besegra perderás dig. tu esposa. Du ska inte förlora No din fru. perderás tu esposo. Du ska inte förlora din No man. perderás tus generaciones. Du ska inte förlora dina generationer. Eso Det y mucho más te va a dar Dios. och mycket mer ska Gud ge till dig.